1-0 målet, det kom i den 38:e minuten och det var IFK Norrköping som gjorde det. Tungt skott ifrån James Frempong, retur ifrån Etrit Berisha och Isak Kiese Thelin är det som trycker in sitt andra mål den här säsongen. Helt omarkerad kan Thelin göra 1-0 då för IFK Norrköping. Vi ser att Kalmar försvararen halkar lite grann och det var en otäck studs för Etrit Berisha här, ställer målvakten en hel del och fritt läge då för Thelin att göra 1-0 efter 38 minuter spel.